Thank you.
Vraden, curtain snake, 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 curtain snake, utländska turister som kommer till Sverige på ett år. Ja, ja. Och det borde kunna bli 5,6 miljoner. Ja, eller upp till 6 miljoner. Irland har beskrivit just den vägen. Man har legat som Sverige på 80-talet, men idag dubbelt så bra drygt som Sverige. Men då är det mycket EU som har finansierat det. Investeringarna på Irland. Både staten men också näringen. Branschen att man tidigare inte riktigt har jobbat ihop som en bransch. Och sen hur kan vi vara med? Jag tror att om man sätter upp en målsättning, går upp den.